Power play, same as game one. They've been given a ton of opportunities in power play, and pretty much we've been given nothing. So cost us a lot of energy to play PK in almost two games. So Frölunda is a good team, and they could capitalize in the power play in the end. Yeah, yeah, we played well as long as we could play 5-on-5. But unfortunately, the ref stepped in the end of the game and gave them a power play again. So, and they could capitalize on that, but I think we're taking step every game we play now. So in that way, I'm happy anyway. Yeah, every game is difficult, and it's going to be no different now. But we have everything in our own hands to reach the first part of our goal set in Champions Hockey League to get to the second round. But it's going to be two tough games. Jag är väldigt glad över sättet vi tävlar på idag. Killarna ville verkligen vinna den här matchen. Jag tycker att vi jobbar jättehårt och jag gillar verkligen attityden i mitt lag idag. Ja, vi gillar att spela den här turneringen och det är någonting vi ser fram emot varje år. Så att, det är väldigt roligt att vi har fått en bra start. Ja, det finns inga lätta matcher utan det gäller bara att vara ödmjuk och se till att vi förbereder oss för de två matcherna också.